Vad fan? Ja, hej och välkomna ska ni vara till ytterligare en video hos oss på Jasp. Ja. Gamer. Gamer. På ja. Jasp GMR. Eller GMR, ja. Ja, det var länge sedan. Mm. Så kan man också säga. Då blir Jonathan glad. Det blir han sannoliken. Oh ja. Och idag, mina kära damer och herrar och allt mitt emellan, eller vad säger. Vad ni nu vill identifiera er som. Exakt. Vi accepterar allt och alla. Ska vi köra en hedrig gammal klassiker som många alltid säger att det här är ett spel som måste spelas någon gång under livet. Särskilt om du gillar point and click-spel. Mm. Och det är Monkey Island. Det här är en special edition grej vi har som man kan köra med både ny och gammal grafik. Men eftersom vi föredrar lite mer retro så vi kommer köra med den gamla grafiken eftersom den är... För det är kul! Ja, för det är snyggare. Jag gillar pixlar. Och för att göra den här videon ännu mer speciell så har vi tack vare en Tobias Hellgren heter han. Mm. Han har gjort en fanöversättning av hela det här spelet. Mm. Vilket måste ha varit ett jävla jobb. Så att vi kommer spela det här spelet på svenska. Det kommer svensk text och hela balletten. Vilket jag tror kommer göra det här spelet betydligt roligare. Förhoppningsvis mer uppskattat av er som tittar. Med tanke på att vår demografi är för... till 99% svenskar. Props till Tobias Hellgren. You're doing God's work. Jobba på. Om man nu tror på han, ja. Ja, jag tror på Tobias Hellgren i alla fall. Nah. Han kan vi tro han på. Han kan vi tro på. Annars så tror jag på mig själv. Det kan man också göra. I'm a god. Nej, men vad fan. Vi drar igång skiten och ser vad som händer. Mm. Det ska vara spännande. Titta, det är Lukas. Lukas har varit med. Vilken rolig... Filur. Ja, Lukas film. Heter inte Lukas Arts när han... När han gör sånt här, ja. Eller ja, jag vet inte. Weird. Apens hemlighet. Oj, oj, oj. Till och med titeln är på svenska. Ja. Wow. Skapat och designat av Ron Gilbert. Men det här måste ju varit PS, eller liksom dator, även förr, eller? Ja. I don't know. Floppy disk säger, ja, det är coolt. Mm. Tackar vi till floppy. Har vi sånt här? Mm, ja, det har vi. Alltså möjlighet att spela floppy disk, ja, alltså. Ja, det har vi. Ja, tagga. Det kommer vi göra. Det är ju fan, det är ju retro, verkligen. Det är jävligt retro. Oj. Oj, det brinner. Det är väl våran karaktär, antar jag då. Går och pratar med någon skäggubbe. Hejsan! Mitt namn är Kajbrusk Drevskog och jag vill bli pirat. Okej. Jesus! I'm just putting it out there. Smyg inte på mig på det viset. Jag står här borta. Jaha. Då så drivet. Vad fan du. Drevskog. Drevskog. Kajbrusk Drevskog. Jag förstår. Du vill alltså bli pirat. Du liknar mer en golvinspektör, tycker jag. Vadå golvinspektör? Va? Finns det folk som inspekterar golv? Gå och tala med piratledarna. Du finner dem i skumbaren. Oj, tack så mycket. Okay. Jag gör så. Ja. Adjö då. Ja, adjö på dig. Då ger jag mig av mot lycka och rikedom. Alltså, va? Jag tror inte det är det du ger dig av mot om du blir pirat, men fine. Plundra och... Del 1, de tre prövningarna. Mm. Ooh, vad spännande. Ja. Yay, vi har en meny. Mm. Vad kan jag ha? Så. Ja, varsågod. Ska vi se, vad har vi här då? Gå till affisch. Ja, det är så här man måste trycka titta på affisch. Oh. Återvärn guvernör, men när det finns endast en kandidat finns det endast ett val. Men vad fan, okay. Det är en sån här politikaffisch. Men är inte det här baren då? Det är ett hus. Mm. Vart är dörren? Finns ingen. Vad fan? Kanske inte är där då. Men vad fan? Åh! Här! Här står det. Skumba... Till och med skylten har översatt. Helvete. Ja. Ja, men då går vi in i... Öppna dörrjäveln. Oj. Jurs, kolla han där uppe i ljuskronan. Vad fan gör han? Han är nog lite full, tror jag. Du, han kommer fan spy som man ska snöra så där. Tänkte att han bara... ner på allihopa. Det blir bra spridning på den. Ja, det är fan en jävla spysprinkler. Fan. En hund med ett ben där borta. Ja. Hallå, är det Idefix? Är det Asterix Obelix nu? Var det vildsvinen? Ja, precis. Var det vildsvinen?
Nej, men vi... Ska jag prata med någon? Talar väl med en pirat här? Ja. Okay. Ohoj, främling, är du ny i stan? Mitt namn är Kaj... Jaha. Ja, man får välja. Okej. Okay. Ja, mitt namn är Kajbrus, antar jag. Ja, jag är ny i stan. Kajbrus Drevskog. Det var det fånigaste namnet jag någonsin... Men vad fan? Jaha, vad är ditt namn då? Mitt namn är Skäggkallbottenfällig. What? Angår det inte? Ja, precis. Jag vill bli pirat. Vad fan? Mm. Han skrattar åt vårt jävla namn och så har han skitfullt namn själv. Ja, fan. Du borde gå och prata med piraterna som ser viktiga ut. De bestämmer i princip här omkring. De kan berätta för dig var du bör gå och vad du bör göra. Då var det de som var där borta. Mm. De där tre som satt vid ett bord. Ja. Jaha, ja. Fan, vad polite han var ändå. Grufftomult. Och så var det trademark. Trademark. Där sitter det tre. Ja, de ser ju jävligt viktiga ut. Vi snackar väl med... tala med pirater som ser viktiga ut. Men vad fan? Vad vill du, pojk? Jag säger att de skiter. Jag menar, döda er alla. Okej. Vänta, jag vill bli brandman. Men what? Fanns det brandmän på den tiden? Försvinn grabben, du stör oss. Men vad fan? Alltså, de kommer ju döda oss om jag säger så. Du nöjer alla. Vågar vi testa? Nej. Prova det. Nej. Ska vi prova? Prova det. Come on. Okej. Men vad fan? De reagerar ju knappt. Jävla, de bara rådissar oss. De bara, pojkspoling. Ja, de ser de där små armarna och tänker att det där, han kan inte göra något. Nej, jag vill bli pirat. Kom igen nu då. En sen då? Varför besvär oss? Ni glöm inte att vi har lite av personal på grund av hela den där lechuk-grejen. Lechuk? En sen. Så, inga pirater betyder inget. Bylte, inga bylten betyder ingen grogg och vi börjar få farligt ont om grogg. Fan. Har du några speciella egenskaper? Jag kan hålla andan i 10 minuter. Men vad fan? Ja du. Det är fan bullshit. Hör till, men om du du blir inte pirat bara för... Oj, oj. Du måste genomgå de tre prövningarna. Det finns fan ingen som kan hålla andan i 10 minuter. Vad är det för 3 prövningar? Det finns 3 prövningar varje pirat måste genomgå. Jag måste bemästra svärdet och tjuveriets konstform samt uppdraget. Vilken då? Vadå? Skattjakt med en sjöbåde. Precis. Jag måste uppvisa duglighet i de följande 3 områden. Fäktningsstöld och skattjakteri. Sedan återvandra med bevis på att det klart av dem. Har de det? Ja. Och sen måste du dricka grogg med oss. Jävlar vilka långa grejer han kan ja, säga. Ja, det är så jävla mycket. Vad är Ni är bara ett gäng illaluktande grogghinkade grisar. Så jävla rude. Vad fan? För att vara pirat måste du också vara en illaluktande grogghinkande gris. Ja. Det här är fan bizarrt. Ja, ja men... det här, men undrar om han har hittat på lite själv här, eller om han, nej, det kan han inte ha gjort. Översättaren? Ja. Jag tror inte han har gjort det. För att då hade han ju fuckat med spelet, antar jag. Utan han måste väl bara översätta så det som är, antar jag. Jag tror han har översatt det rakt av. Så det här spelet verkar ju sjukt. Berätta mer om att bemästra svärdet. Förskaffa ditt svärd! Åh fan. Du måste söka upp och besegra svärdmästaren. Någon i stan kan säkert leda dig. Om du vill, du vill förmodligen hitta någon som tränar dig först. Kan du tänka dig att ta sig an svärdmästaren utan någon träning? Berätta mer om att bemästra stöldens ädla konst. Vi vill att du hämtar en liten sak åt oss. Guden med många händer i guvernörens herrgård. Guvernören håller guden med många händer i lossigt vitrinskåp i herrgården utanför stan. Du måste ta dig förbi vakterna naturligtvis. Den svåra biten blir att ta sig förbi hundarna utanför. Det är av en särskild ilsken ras. Du kan försöka droga ner dem eller något. Har han hasch med sig eller vad? Ja, typ. Berätta igen om skattjakt. Legenden lyder att det finns en skatt nedgrävt här på ön. Allt du behöver göra är att finna den legendariska försvunna skatten av Groffen. Och kom tillbaka med den hit.
Borde jag ha en karta eller något? Du kan ju knappast förvänta dig att hitta en skatt utan en skattkarta! Och glöm inte, X visar vad skatten är gömd. Har. De här snubbarna har fan issues. Det har de fan. Lämna oss till vårt groggande! Kom tillbaka senare och berätta hur det går för dig! Ja, då ska vi gå till den. Ja. De ska groggas under. Fan. Öppna, och sen tryck på dörren. Så jävla jobbigt. Hörru, du får inte vara här bak! Jag vill vara här. Oj. Bak. Tänk om det är någon här som har öppna pirat. Nej, det var inte riktigt det jag tänkte. Oj, där kommer ju köksmästaren. Vad fan? Spring. Nej. Vad glor du på? Får jag presentera mig namnet var Kajbrösk? Ja, en sen. Säg namn till Lechuk dig någonting. Lechuk? Oj, jävlar vad rädd han blev. Han är kille som åkte hem till guvernören på middag och ville aldrig lämna. Oj. Han föll för henne direkt och hon bad honom att gå och dö. Ja, det var illa. Så då gjorde han det. Det var då allt gick åt skogen. Så vad är det som är så läskigt med den här Lechuk-snubben? Lechuk var en fruktansvärd pirat. Oj. Han försökte imponera på guvernören genom att segla iväg för att hitta apens hemliga trademark. Ja, trademark. Men en mystisk storm dök upp och sänkte hans skepp och lämnade inga överlevande. Vi trodde att det var slutet för den fruktansvärda piraten Lechuk. Vi hade fel. Oj, vad hände sen? Han seglar fortfarande i vattnet mellan här och apön trademark. Hans spökskepp är havets oheliga fasa. Det är därför vi alla är här inne och inte ute och sjörövar. Oj. Fan vad dark. Ja, fan vad mörkt det blev. Vad har hänt med ditt öga? Det var så att jag höll på att stoppa in min kontaktlins när... Vänta lite. Det angår inte dig. Vad slänga linser då? ja, vi fuck him. Läsa att störa, hejdå. Okej. Kanske kan... Man verkar inte vara så bygga. Jag tror inte det här är smart att väcka en sovande pirat. Nej, förmodligen inte. Åh fan. Ja, får du leta upp massa folk. Samtidigt, djupt under apön befinner sig spökpiraterna Lechuks skepp, förankrat i en flod av lava. Vad i helvete? Oj, den borde ju smälta eller brinna upp, va? Fast det är ett spökskepp. Ja just det, det var det ju. Kapten Lechuk, hän, jag! Det finns inget bättre än helvetes heta vindar som blåser en i ansiktet. Nej, hän! Inget alls! Hän! Jag! Det är dagar som denna som gör en glad att vara död. Oh ja, hän! Glad att vara död! Du är väl glad att vara död, eller hur? Oh ja, hän! Jag känner mig så lyckosam att du angrep mitt skepp och mördade mig och samtliga ombord. Ja, hän! Lyckosam! Skönt att höra. Vad var det nu som du störde mig för? Ja, jo, herr, du förstår, vi kan ha ett problem på gruft... Problem? Vilket problem kan det vara möjligtvis tänkas vara? Jag har fått de där fjolliga piraterna så rädda för havet att de är till och med rädda för att ta ett bad. Jo, det tycks finnas en ny pirat i stan. Eller snarare en wannabe-pirat. Ung, oerfaren, förmodligen inget att oroa sig för. Vet inte varför jag besvärar dig för det. Jag tar hand om honom själv. Vänta, jag tar hand om den här personligen. Mina planer är alltför viktiga för att sabbas av amatörer. Ja, herr! Fas. Jävlar vad hes jag kommer bli innan när vi har spelat färdigt. Men ja, vi skulle gå in i stan och hitta svärd och skit. Det var de rakaste husen jag har sett. Ja, vad helvete. Vad fan? Var ska man gå till Valgång? Oh, här har vi en... Njush. Här har vi en fishy... En skallig människa med en papegoja. Fishy du, tala med... Hur fan uttalar man det här? Gruff och tumult. Gruff. Ja, men åh. Gruff och tumult. Ah. Fan, vad dåligt. Det hann jag inte ens läsa. Oj. Nej, men jag hade en gång en frisör som hette Dominik. Nära nog. Låt oss snacka affärer. Han var... Ja, han... Trodde han var naken under. I wish. Vill du köpa en karta till den legendaren? Fan, ja, jag hinner inte läsa. Man hinner inte. Endast en existerande. Okej. Kommer den kosta sjukt mycket? Ovanlig. Väldigt ovanlig. Ja, jag tror jag har det. Endast 8... 108 realer. 108 realer. Ja, vi har ändå inte tillräckligt med pengar. Nej. Nej, tack. Jag har inte tillräckligt med pengar. Då får du sticka, grabben. Det här är dåligt för affärerna att du hänger här.
Ja, jag tror jag det. Fan, vad kort han är jämfört med oss. Ja, han är ju typ 1,50 eller något. Ja, jag vet ju inte hur lång vi är. Nej. Vi kanske är görlånga. Kanske 1,95. Oj, hjälp, vad är det här? Vad fan är det här? Gå till staty. Putta statyn. Nej tack, jag vill helst inte ta i något av dessa kusliga bodogrejer. Okej. Är det någon här inne? Ja, ah, där sitter det fan en weird. En sån här spåmänniska. Vad kan jag hjälpa dig med, mitt barn? Vänta, säg ingenting. Jag kan känna att ditt namn är... Kajbrusk. Kajbrusk näshår. Nej, drevskog. Kajbrusk drevskog. Eller hur? Fan, kan man heta det? Wow, det där var helt otroligt. Kan du några andra trick? Jag sysslar inte med trick. Nej. Jag vet, det är sanningen. Så, mina tankeläsande färdigheter säger mig att det är din framtid du är intresserad av. Är du säker på att detta är något du önskar veta? Jag berättar allt som kommer hända mig. Är detta? Vad är det som händer i den där grejen där? Jag får en uppenbarelse. Det där är vad som händer i den där grejen. What the fuck? Okay. Jag ser dig åka på en resa. En lång resa. Oj. Jag ser dig som en kapten på ett fartyg. Oj då. Jag ser... Vad? Vad ser du? Jag ser en jätteapa. Vad fan? Jag var inne i jätteapan. Äckligt. Tagga. Äckligt. Det blir allt tydligare. Din resa kommer bestå av många delar. Du kommer att se saker som heller lämnas osedda. Du kommer att höra saker som heller lämnas ohörda. Du kommer att lära dig om saker som heller lämnas olärda. Okej. Vadå för saker? Jag hatar överraskningar. Fan jag. Nej! Tiden är inte inne för dig att veta än. När du lärt dig ditt enda mål, återvänd hit. Då berättar jag allt. Okej. Vad fan? Det är en stackor. Åh, där försvann hon. Jesus. Ja, ja. Vad är det? Vad står det där? Gå till skylt. Mm. Det kanske är en smed eller någonting. Gamla handelsboden, gummikycklingen med en remskiva i mitten. Installera gummikyckling med en remskiva i mitten, behov i över 50 år. Vad fan? Okay. Men öppna dörrjäveln. Öppna dörrjäveln. Man får inte gå in där. Det kommer en nisse in med något rosa på sig som gick in någonstans. Vi kan inte gå in där. Men jag vill gå in där. Ja, vi går till den här dörren då. Kan inte gå in där. De här dörrarna. Jo, det kunde vi. Hjälp, vad händer? Vad händer du? Men vad fan? Varför kommer vi ut där för? Jag vet inte. Ja, vadå? Vad händer om vi går till den här dörren då? Kommer vi ut där då eller? Ja, antagligen. Vad är det för jävla labyrint? Lava. För helvete! Oh my god. Jävlar, det var stort allt det. Ja. Vem var det som sa... Det var någon där någonstans. Var det han? Nej, det vet jag inte. Det var säkert något riktigt. Du där. Ja, men vart är människan då? Kom hit. Ja, men vart då? Hallå? Hallå? Han kommer gå upp i tunnan. Är det någon här? Hallå? Vet du, hemska saker kan hända en person i en mörk övergiven gränd som denna. Och på den här tiden på kvällen finns det ingen i närheten som kan se det. Vi ses då. Vi ses då. Ja, och hemska saker kan hända personer som smyger på folk bakifrån. Har du tänkt käfta emot, va? Bäst att jag tar ditt namn. Jag är Kajmrus Grevskog och jag är en mäktig pirat. Hör på här, Skrevskog. Drevskog. Skrevskog. Kajbrusk Drevskog. Vad är ditt namn är, lyssna. Jag är sheriffen här omkring. Ser fan inte ut som en sheriff. Nej, han kanske är självutnämnd. Sheriffest. Jaha, ta det här från mig. Det är en dålig tidpunkt att besöka Gruff och Tumultön. Ja, just det. Det är en väldigt dålig tidpunkt. Vi tror till dig att hitta på någon annanstans en semester. Någonstans mer säkert. Men vad fan... Jaha. Det här känns mycket bättre nu när jag vet att det finns en lagens tjänsteman i krokarna. Okay. Vet du fan om jag hade litat på det. Jag ska titta den där tunnan. Kanske finns något kul där i. Nej. Men... Titta på affischjäveln. Oh, en cirkus! Ja, jag älskar cirkus! Vad fan, hur gammal är han? Jag vet inte fan. Ja, vi går där in i det vi tror är en kyrka i alla fall. Ja. Det var fan en kyrka. Ja, då. Fan, vad dramatiskt då här inne. Ja, jävlar. Hallå? Är du hemma? Prästen är... Det är fan ingen här.
Okej. Okay. Nej, det var bara tomt där. Vad har vi här då? Det ser ut som ett fängelse. Det är galler på fönstren. Det, vad fan, en jävla fängelsehåla. Ja. Vi kan säkert snacka med honom. Mm. What's up, dude? Du måste få ut mig härifrån. Jag är ett av samhällets offer. Oj då. För att inte nämna offer av dåliga andedräkter så vad fan. Oh, fan. Fy. Hörru, det är svårt att hålla min andedräkt mint fräsch när det bara finns råttor att käka här inne. Alltså vi ska få tag på ett svärd och så ska vi till och gå och sno någon staty från någon snubbes trädgård. Och så en skattkarta måste vi hitta. Ja, där har vi guvernören, ja. Vi drar dit och snor hans skit. Fan vad han bor på ett spännande ställe. Fast vi måste ju fortfarande ha något för att söva ner hundarna. Ja, det är de. Gå till de dödliga pirajapudlar. Jag går inte nära dem. Hey. Nej, det är smart att inte göra. För vi har väl inget i... Nej, vi har allt inventory allt här. Allt är där. Ja. Det här är ett spel man kommer sitta med i många timmar, har jag en känsla av. Ja. Nej, nu då. Där har vi inte varit inne, va? Nu ska jag trycka på öppna. Fan! Ja. Här har vi ju här skit. Här kan man nog köpa grejer. Det ser ut som någon slags affär. Det är ett svärd. Ja! Vi tar den. Take the sword. Oj! Vi tog den, fan! Ja, vad fan! Ja, men då har vi ju ett svärd. Det är skitbra. Vi behöver ju fortfarande droger också. Ja, vi snackar med snubben. Kom till butikssignal. Kom igen, sprättbralla! Vad vill du? Jag letar efter svärdsmästaren av Gruff och Tumultön, Trademark. Svärdsmästaren av Gruff och Tumultön, Trademark? Mm, jag vet inte. Ingen vet vad hennes hemliga gömställ är. En hon? Okej. Okay. Ingen förutom jag, det vill säga. Jag får väl gå och fråga henne om det är okej att visa dig vägen. Jag antar att jag får väl promenera hela vägen dit. Det är bara följa efter honom då. Men bara en gång! Tack så mycket. Ja, vi följer efter honom. Ja, det var bara följa efter. Ja. Vad fan? Och rör ingenting! Follow that guy! Öppna! Go! Vad fan? Tjena, vad snabba! Du söker svärdsmästare, säger du? Ser mer ut som att du letar efter lite femfingersrabatt. Tror inte att jag kommer att göra dig en tjänst igen, din oärliga snattare lilla pojkväsla. Men vad? Var det för att du tog svärdet? För nu har jag inte svärdet. Kanske vill du betala för det du tog? Jaha, okej. Okay. Vi kan inte... Angående den här sabeln. Vad är det med den? Jag vill ha den. Jag vill ha den. Det blir 108 realer. 8 realer? Vad fan? Prutar du klart? Jag har inte tillräckligt med pengar. Förstår det. Hur önskas annars lösa min tid? Ja, men okej. Vi väntar med svärdet då. Vi kan ju fortfarande hitta svärdsmästaren. För de sa ju att du kanske är bra om du lär dig hantera ett svärd innan du skaffar ett svärd. Sa de ju faktiskt. Men det, sen är det ju... Jag skulle verkligen behöva mintablett. Tänk om du kan få den, ta med den till han som har en dålig andedräkt. Sen kanske du hjälper honom. Ah, det kan vi ta. Jag skulle verkligen behöva en mintablett. Det borde man ha råd med. Det säger du inte. Jag har några, men de är inte gratis. Fan också. Någon krona har jag väl. Vad vill du annars? Ja, vi tar väl svärdsmästaren. Ja, ja. Säkert, som om jag skulle gå på den där en gång till. Men vad? Åh, snälla. Jag lovar att inte stjäla någon den här gången. Vad fan. Jag antar att jag får promenera hela vägen dit. Ja, det gick ju skitfort förut. Igen! Jag håller koll på dig, pojkväsla. Oj. Försök inte med något. Alltså, är tanken att vi ska vänta på honom? Jag antar det. Ja, okej. Okay. Han kommer inte komma tillbaka. Vi provar att öppna dörren, får vi se. Han kommer tillbaka. Det kanske är det som triggar, att han kommer tillbaka. Öppna min dörr. Tack, det kanske inte. Nej. What? Nej, han är borta. När fan kommer han tillbaka då? Där är han. Hur var du vägen? Jag har hajkat tvärs över ön för att boka in dig med svärdsmästaren. Så förresten hälsar att du kan hoppa i sjön. Oj, det var inte bra. Och när jag kommer tillbaka så är du väck. Tror inte att jag kommer att göra dig en tjänst igen. Din otacksamma lilla snattare. Du jävla ass. Ja. Då får vi la fan vänta på honom då. Men vad fan, hur länge ska vi vänta då? Det är det inte. Pojkväsla, ska du gubbjävel? Gräv Master Trademark, den enda spaden för seriösa skattjaktsentusiaster. Ja, men den kommer vi säkert behöva sen. Vad händer om vi ringer? Men om vi ringer på klockan då? Då kanske han kommer tillbaka snabbare. Jo, vad kan du? Ja, där kommer han. Det slår aldrig fel. Jag lämnar disken 2 sekunder och så står den forskaren och jag bara idiotiska klockan. Vad fan. Svärdsmästare hälsar att du kan hoppa i sjön förresten. Ja, okej. Nej, men då vet det vi. Det blir inget. Jag vill testa en sista sak.
Jag ska testa om det går att följa efter honom. Går det följa efter honom, då gör vi det. Och går inte det, då går vi in och öppnar hans jävla kassaskåp. Fan, måste tänka i det här spelet. Jag hatar att tänka. Ja, det är inte roligt. Det är skitjobbigt att tänka. Ja, där var han. Det var han. Han var fan där. Fort. Var är du? Spring då. Skynda dig, pojkvask. Där är jag. Där är han. Yes, fan vad smart jag är. Vart var vägen? Där går han. Gud, där, det var ju fan därifrån vi började spela skiten. Eller vad långt han går. Var är han nu då? Ja. Han måste ju vara det. Han måste ha gått hit. Ja. Oh, jävlar. Oj. Han gick där. Det var han som gick där. Ja. Den sluga jäveln. Men han försvann ju. Ja. Han gick ut hit. Nej. Jo. Han var väl där borta och sen försvann han. Ja, men vadå, är han här då? I gläntan? Prova det då. Det är ju cirkusen! Ja, men det kan ju vara en svärdmästare där. Så gärna kliva in i kanonen med krus. Jag gjorde illa han när jag tämde lejonen förra veckan. Jaha, så ön är redan så jävla stor man kan gå till flera ställen. Fan. Tydligen. Du har inga allergier, din bluffare. Du får hoppa in i kanonen. Ser du den kanonen? Ja, kryp ner in. Allt du behöver göra är att kliva in i kanonen, ja. I get it. Och vi skjuter ut dig tvärs över rummet. Hur mycket vill ni betala mig? Nu kommer vi få lite cash. Mm. 478 realer, ja men okej. Jag har ju en del cash. Ja, vi kör på det. Vad är det värsta som kan hända? Vi dör. Mm. Har du en hjälm? Måste vi leta upp en hjälm? Ingen hjälm? Ja, du måste ha en hjälm. Men vad fan, kan inte ni låna mig en hjälm? Okay. Icke så Nicke, men vad fan. Men palla. Ja, men okej. Okay. Det var inte hit han gick alltså. Var det väl inte då? Vilken jävla gubbe. Han bara försvann. Jag tänker jag ska gå tillbaka till den där tjommen i butiken. Mm. Och rycka kassaskåpet en gång. Det är låst. Åh fan. Jag ska testa att följa efter honom igen. Fan, vi hade honom ju verkligen. Fan, ja, försök en gång till. Och så fan, han hit, gå till Stig. Och sen såg vi på kartan. Där är han. Spring efter. Där uppe, så försvinner han där just. Där är han. Gubbjävel, kom hit. Go. Här gäller bara jävligt snabb alltså. Nej, fuck. Nej. Där är han. Jag har honom fortfarande. Men helvete, hur långt in i skogen ska han? Till fasen. Fan. Jädrar, långt ut i skiten där. What the fuck? Vad i helvete? Vad gjorde han? Han ryckte ju den där. Ja, men bron är där nere. Ja, bron är där nere, så vi går bara över. Fan, sneaky. Ja. Här ute bor hon alltså. Står och dansar, vad fan gör hon? Jag vet inte fan. Bästa jag stannar här och tjuvlyssnar. Hej igen, Carla! Jag trodde jag bad dig att dra åt pipsvängen. Oj. Det råkar vara så här att jag är här i affärer. Du förstår, den här grabben kom in i min affär. Säkert din kladdiga gamla kåtpock. Wow. Fan vad otrevligt. Jävlar. Kladdiga gamla lilla kåtbock. Wow, nu hänger jag inte med. Det var så himla mycket otrevliga saker i det. Håll dig själv bra, Ari. Visst. Stick nu. Wow. Det var ju mysigt. Kladdiga jävla kåtbock. Jädrar, eller? Ja, wow. Ja, vi går och snackar med henne. Ja. Titta. Oj. Hur vågar du närma dig svärdsmästare utan lov som jag definitivt inte gett dig? Nu är man lite arg här. Ursäkta mig, jag måste tala med dig. Jag tvivlar på det. Den enda som kommer hit är redo för en strid. Oj. Låt oss nu vara ärliga mot varandra. Du är här för att visa dig värdig för piratledarna i hopp om att bli lika omoraliska som de är. Ja, men huvudet på spiken. Kors, vad du är smart. Men eftersom du inte har något svärd så tvivlar jag på att du verkligen är seriös. Men jag har inte råd. Fan! Vi måste ha ett svärd och sen gå hit. Så vi måste fixa en hjälm. Jag tänker prova öppna den där. En hjälm för att få upp pengar. Och sen får vi gå och köpa svärdet. Sen kan vi gå hit. Så vi måste fixa en hjälm. Mm. För att få pengar. Och sen kan vi köpa ett svärd. Ja, vi vet mer i alla fall den här gången. Ja. Men där är cirkusen. Ja. Där är ön. Vad har vi här borta? Ljus.
Det kanske finns några hjälmar här borta. Vem är det som går där uppe nu? Ful pirat. Okay. Oj. Vad fan är det här? Troll? Finns det troll också? Tydlig. Stopp! Du måste betala tull. Och snälla, kan jag inte passera? Jesus, du låter som en fjant. Jag gillar inte fjantar. Oj då. Eftersom vi måste betala honom också. Varför ska han ha pengar? Alla bara vill ha cash. Titta bakom dig, en mus. Det där går jag inte på. Chilla vidare din nedriga sjösnigel. Okej. Flytta på dig troll, jag är en mäktig pirat. Du är ingen pirat. Till och med stans avdankade fyllo skulle utan problem vinna över dig i förolämpningen. Wow. Håll klaffen, din stora svarta snattrande. Svarta? Han är grön. That's racist. Ja. Vilken klaff din knöl på. Vilken roast. Ja. Måste man tänka? Jag hatar att tänka. Det är störande. Komplicerat skit. Otroligt komplicerat. Ni i kommentarerna kan ju hjälpa oss och säga vad fan det är vi ska göra. Ja. Någon lär säkert veta. Ja, förmodligen. Ursäkta mig, jag letar efter pilkastningstavlan. Pilkastningstavlan? En sån finns inte längre. Ja, tur. Det hände en hemsk olycka. Sprit och pilkastning är ingen bra kombination. Var kan jag få tag på en drink? In the bar. En drink? Du kan vänta på att kocken uppmärksammar dig. Men det kan ta hela dagen. Hitta bara en mugg och smyga in i köket. Men vad... Det är så vi alla gör. Men vad fan? Oj, morra bara. Voff. Voff. Arruf, ruff. Voff, voff, arruf, voff. Arruf, gruff, gruff. Och du mötte henne. Vad är detta? Leshuk. Berätta fan någonting. Ja, till. Voff, leshuk. Ruff, ruff. Alltså, vad helvete. Vad är det här? Jag vet inte. Gunnar, alltså han berättar verkligen någonting för oss. Det är säkert någon viktig info, men vad fan. Ruff. Svårt att tyda vad det är. Det är ju kockjäveln! Ja. Även vi har spelat en timme nu, så vi kanske ska avrunda det helt enkelt. Ja. Vill ni se en fortsättning på den här spännande serien, så vill vi ha 100 likes. Ja. För nu har vi kommit till så många följare, så att det är nog dags att höja ribban lite. Mm. Ajamän. Så måste det bli. Glöm inte gilla, dela och prenumerera. Och som sagt, 100 likes om ni vill se en del 2 av den här serien. Precis. Och nu har vi även en Patreon. Eller ja, den har vi haft ett litet tag nu. Den här videon släpps inte för ett par veckor. Men den finns också. Så länk till den hittar ni. Och vi har även merch. Ja. Med lite olika referenser och loggor och whatnot. Ja. Så sånt finns. Ja. Alltid lika trevligt. Så har vi Discord. Discord finns också. Kan ni hänga och köta lite? Ibland händer att vi är där. Man kan prata med oss också om man vill. Mm. Det var väl det. Det var typ det. Följ oss överallt. Och så syns vi eventuellt nästa gång i kanske en del 2. Kanske möjligtvis. Beroende upp till er. Ja. Ja. Åh! Hejdå! Hejdå! Det blir glass. Ja.